Den här propositionen är viktig för många av de mest utsatta i vårt samhälle. De två förslagen att införa räntetak och ett kostnadstak är på många sätt bra och nödvändiga. Vi har föreslagit att räntetaket, som regeringen har satt till 40% över gällande styrränta, ska vara effektiv ränta. Det vill säga ränta inklusive alla avgifter och andra kostnader. Räntetaket borde vara satt i totalkostnad och inte öppna upp för att andra kostnader läggs på istället för ränta. Effektiv ränta används idag för att jämföra olika erbjudanden på lån. Och även om det inte är ett vedertaget begrepp idag så kan det givetvis bli det. Taket borde alltså enligt oss gälla inklusive alla kostnader och dessutom gälla alla former av lån och krediter. Vi delar däremot regeringens syn på att ränta ska vara utöver styrräntan. Då det historiskt funnits perioder med högre och lägre ränta, från toppnoteringen den 16 september 1992, när räntan höjdes till 500%, är spannet stort till den negativa ränta vi har idag. Även om vi får hoppas att vi inte kommer tillbaka till extrema nivåer som vi haft, så måste taket kunna följa utvecklingen både uppåt och neråt. Räntetaket behöver inte alls begränsas till att enbart gälla högkostnadskrediter. Även om andra krediter i princip aldrig har högre ränta idag, så finns det en uppenbar risk att företag utnyttjar denna lucka och börjar kalla sms-lånen för något annat, för att på så sätt gå runt både räntetak och kostnadstak. Det är viktigt att lämna så få luckor som möjligt om man vill få en välfungerande lagstiftning. Problemet med sms-lån är dock inte främst deras förutsättningar idag, utan att de efterfrågas. Givetvis blir effekten av de nya reglerna som nu genomförs att företagen som sysslar med att ge ut lån kommer att bli färre och det kommer förhoppningsvis ge ut färre lån. Den tidigare lukrativa marknad där människor fastnat i en allt större skuldsättning och där långivarna sett det som mer intressant att få sina kunder att betala ränta än att lösa sina lån kommer förhoppningsvis att effektivt begränsas av framförallt kostnadstaket. Och det tycker vi är bra. Fru talman, jag skulle gärna se att samhället gick längre än att begränsa möjligheterna för företag att ta ut oskäliga kostnader på krediter. Problemet är som sagt att lånen efterfrågas och att det finns människor som ser dyra lån som en lösning för deras situation. Det kan givetvis finnas många skäl till att någon ser dessa dyra lån som en lösning. Den som sett programmet Lyxfällan på TV vet att dyra smålån ofta är en av de största bovarna när det gäller att få ihop ekonomin för deltagarna. Och inte en enda gång har programledarna gett rådet att ta fler snabblån. Däremot har ofta lånen bakats samman eller betalats av. TV är alltid TV, men trots det så finns det givetvis en bakomliggande sanning. Och den sanningen är att lån till konsumtion i princip aldrig är bra för den enskildes ekonomi. Därför är det viktigt att människor får lära sig på olika sätt hur de kan förbättra sin privatekonomi. Kommunerna har idag konsumentrådgivning och budgetrådgivning som bör kunna bli bättre och nå ut till fler. Det är mycket bättre att människor lär sig att hantera sin ekonomi innan de byggt upp en stor skuld än att vänta till skulden är så stor att man inte längre klarar sina vanliga utgifter. Få människor vet var det idag ska vända sig för att få hjälp och det är ganska lite som satsas på att nå ut med den informationen. Vi behöver ett samhälle som stärker de som är svagast och mest utsatta i vårt samhälle. Vårt samhälle ska vara omhändertagande i det folkhem som vi Sverigedemokrater vill skapa i Sverige. Några av de mest utsatta idag är de som har svårt att få sin ekonomi att gå ihop. Något som inte bara beror på låga inkomster utan också ofta på höga utgifter. Genom bättre hjälp i ett tidigare stadium kan också mycket psykiskt lidande undvikas
och många människor skulle må betydligt bättre. Förhoppningsvis skulle efterfrågan på snabba lån till höga kostnader då också minska. Fru talman, jag vill avsluta med att yrka bifall till våra reservationer som är reservation 1 och reservation 4. Tack!